Rickard, för att kunna nyttja affärsvärdet från sin data och sin integrationsstrategi. Jag vet att vi ofta säger att data är det nya guldet, men för att kunna utvinna det här guldet, då måste ju verksamheten och IT verkligen samverka. Tycker du att de flesta organisationer som du har stött på är bra på detta, eller finns det motsättningar? Ja, det finns motsättningar, men vi blir bättre och bättre på det. Det är naturligt. Vi evolverar ju, alla företag evolverar. IT blir en naturlig beståndsdel i verksamheten och så måste det vara. Mm. Det är ett verktyg, ja, så låt oss nyttja verktyget. Mm. Och vad skulle du säga de organisationer som verkligen gör det bra och hittar den här symbiosen, vad gör de? De tar väl egentligen ett steg tillbaka innan man drar igång projekten, innan man tänker, man tittar tvärfunktionellt. Mm. Man tittar över hela företaget. Ja. Det här projektet är inte isolerat i den här silon. Det här projektet genererar värde för hela bolaget. Mm. Och det är så man måste se på det. Det finns inte motsättningar, för det skapar inte värde. Så egentligen bara för att ett projekt är drivet utifrån ett teknikbehov, så betyder det ju inte att det ska vara ett IT-projekt. Det är nog det största felet man ska göra, eller man gör, att driva ett IT-projekt ur ett IT-perspektiv. Ja. Utan man måste driva det ur ett verksamhetsperspektiv och titta över alla verksamheter, eller tvärfunktionellt som vi säger. Mm. Så att för att kunna nyttja guldet, så måste alla projekt, där måste verksamhet och IT jobba som ett team för att hitta värdet för hela verksamheten. Oja, för det datat vi genererar i ett projekt kan ju finnas ett otroligt värde för en annan avdelning att veta om. Mm. Och det gör vi ju inte om vi inte kommunicerar med varandra och ställer frågor. Ja, eller gör man varse om att vi driver ett sånt här projekt. Är ni intresserade? Har ni input? Ja, exakt. Så tillbaks till prata med varandra.